time for barbecue. It is no fire. No, it is fire. I think it's on fire. No, put back. It's on fire too. No, it's good. Let me pop them. Det var blir det kanske. Nej. Vad är det med er folk och tror att majs blir popcorn om man tillsätter värme? Men det blir ju det. Nej. Det var så, jag var så mycket av dagen. Och så bara pratade vi om majskolvar. Och hon bara, ja men om man grillar då blir det popcorn. Då bara, nej, det måste torkas. Men om man kokar majs blir det popcorn då? Och bara, nej. Burn! Det enda mittenkorven vill jag ha nu. Den? Jo. Den är ju fan sönderbrun nu. Nej. Nej, vad är mer korvbröd? Vad är min fucking korvbröd? Vad är mina korvbröd egentligen? Okej. Okej. All right, I light up for you! We can see your winner! Give my winner now. I do not want that. Wait, I take not the win. Let's try not to fuck this one up, okay, shall we? You capitalist now. Damn it. I am let down to socialist society of Soviet. In here we have tiny piece of coal. Yeah. This is your bread. You found my bread, comrade. Thank you. I am eternally grateful. Och sen bara sprängs allting. Vi kan vända den där uppekorven nu. Swedish barbecue. Of Swedish proportions. Turn the heat up. Oh boy. Nej. Det är bra. Det är bara bra. Ja, det är bra. Ja. Mm. Ja. Lägg ut med korv! Det är nu vi tar på med den bredaste skånskan. Bredaste skånskan. Vad betyder du? Dalens. Dalenskan? Det är dalensk. Eller de pratar i norrländska. Men ska du göra en snaps utav ett hemvätska nu eller? Do you know what? Det var ljus. My eyes so burning. Du la tändvätska på mig. God fucking damn it. Oätligt. Once again. Once again you have spoiled my food, comrade. I will never get to eat wheel. Jag säger. Okej. Okay. Men ta det där skåbordet och så är det torrare. Så tar jag ett annat. Åh, herregud. We put liquor on it, except it's not liquor, it's more like burning stuff. Alright, I put my wiener away now before he ruins it. Yes, that is one yummy wiener. You blow it. So yummy. And this, my comrade, is how you barbecue. A wiener. Yes! I think it is working! We are fine! Portable barbecue! Yes! Like in America! Det var en problem nu. This is American hot dog.